Ja, idag så ska vi titta på en mängd rad olika talare som ska dela med sig av sin erfarenhet. Vi ska prata om den digitala utvecklingen och vad innebär det här. Och framförallt för att många kommer också träffas, förhoppningsvis våga prata med varandra och börja delge kunskap, insikter de har kring framtiden. Vi kommer lära oss om digital disruption, spännande nya affärsmodeller, nya mindset för att skapa digital transformation. I think the main thing to say when it comes to all this data is to use it to be a butler and not a stalker. So retail in the future is going to be a very dynamic and interesting thing. It's certainly not going to look anything like it does today. Känslorna styr oss helt och hållet. CEOs basically screwed it up. The consumer definitely does not believe the leader of large corporations. It is so important for everyone to, yes, manage the present, but definitely build the future. Man kanske måste ompröva lite mer var man står och vart man är på väg och så. Och det känns ju som att alla företag egentligen behöver då tänka lite mer framåt faktiskt. Åh, gud! Här har vi ett marknadsföringsmaterial för radioapparaterna. Har ni öra för gott ljud? Fråga efter Radiola. Du kan göra bättre ljudkvalitet, men det är ingen som bryr sig. Nej, men idag har jag pratat om förändringar och hur viktigt det är att vi vågar göra förändringar i våra liv, på våra arbetsplatser, på vårt sätt att se på saker och hur vi löser problem. Men det är också någonstans man måste våga göra fel. För om vi inte kan ta fram det och vara transparenta med misslyckanden, så gömmer vi misslyckanden. Och det är det farligaste man kan göra. Jag tar med mig mycket, både utifrån hur distributionen förändras och hur vi kan möta kunder annorlunda och hur vi kan bygga våra kontor annorlunda. Kreativitet kräver självförtroende. Det tycker jag var ett häftigt sätt att se på. Jag skulle avsluta med att säga precis som i hela den här förändringsprocessen som Marcus Krunegård säger i en av sina fantastiska låtar, askan är den bästa jorden.